What is good fam? Och välkommen till denna vlogg. Idag är onsdagen 6. Eller? Låt mig kolla. Tror att det är onsdagen 6. Ja då, jag hade rätt. Onsdagen 6. Och jag ska åka ner och träna nu. Och sen förhoppningsvis ska jag till farmor och farfar. Det vet jag inte. Vi får se hur det blir med mat. Det är den fronten som gäller. Men. Let's go. Så, hur är det med alla? Jag är bra. Det känns väl länge sedan jag vloggade senast. Och det är något jag vill göra mer. Eller oftare. Fler dagar. Nästa. Det var kul att göra varje dag egentligen. Men ja, är det så ofta jag kan. Så länge finns något roligt att vlogga om. Det är det som gäller. Så det blir roligt det också. Men jag börjar ju känna sig. Jag var till en kompis stuga 2 veckor sedan. Utanför. Ja, man åkte från Stängsbåt ut. Till Rasmus stuga. Och ja, den helgen, den var galen. Det var riktigt kul. Men ja, delar av det var lite lulligt. Men ja. Det är så det ska vara. Vad kan man förvänta sig med 11 ungdomar i en stuga ute på en ö? Nej, men det var riktigt kul. Ja, ska vi se. Ja, så ska man kolla om folk kan filma. Nej, men det var riktigt kul. Och sen dess så har jag bara jobbat. Förra helgen var Anton och hemma själva. Eller hur det som var. Vi var till Erikslund och köpte kläder. Finns, kolla in min Instagram. In the description down below. Så har ni vad jag köpt och så. Så jag är nöjd med det. Så, sen har jag inte gjort så mycket, men jag har bara tagit det lugnt. Spelar OB, just. Den stora grejen. Jag börjar spela fotboll igen. Jävlar, kul det. Och jag spelar i helgen som var nu. Spelar min första match på 1,5 år. Och även första bollpass. Om man ska säga. Så vi har inte tränat någon gång innan. Men. Är man rutinerad så behöver man inte träna. Det är onödigt. Träna för det är för rekningar. Men. I alla fall. Så nu har jag börjat träna igen också. Så det ska bli kul att ta upp fotbollen. Efter 1,5 års avbräck. Men. Nu ska jag cykla ner till Friskis. Och ses kanske där nere. Sådär, så jag tränar klart nu och det blir överkropp. Jag har börjat med ett nytt system, att jag kör överkropp, underkropp, överkropp, underkropp. Så att man kör alla grupper 2 gånger i veckan. Och se hur det funkar. Det passar bra in med min fotbollsträning också. Nu tränar jag 5 dagar i veckan och då kanske jag kör överkropp 2 dagar i veckan. Och sen, om man ska räkna fotbollsträningarna som benpass, så kör jag 2 dagar i veckan. Och sen har jag 1 pass i veckan, där kan jag vara vad jag vill om sig så. Så det känns bra. Men nu ska jag till farmor farfar och ringa hem. För jag insåg att min mobil var spärrad. Varför vet jag inte, för jag betalar mobilräkningen. Men ja. Jag sa gun i det hörd. Så jag fixar imorgon för att ringa. Men nu ska jag till farmor farfar. Sådär, då har man duschat. Och ja, nu bara käka lite också. Köttfärspaj. Det är hur gott som helst. Slå mig här. Nej, så nu ska ni bara ta det lugnt, kolla lite fotboll, sen röra mig hemåt och fortsätt kolla för att jag kommer berätta något riktigt roligt och jag är riktigt taggad på det. Så stay tuned, så jag berättar när jag kommer hem sen. Men vi ser lite bilder från när jag var liten, för här visste vi många som helst. Isn't this a cute one? Det var när jag gick på dagis. Där är ett Colgate-leende. Jesus. Ska vi se om det finns mer? Nej. Ingen som vill visa upp. Men ja. Här i alla fall jag och min lillebror. Alexander. Det är inte aktivt. Men i alla fall. Vi ses hemma sen. Sådär. Så är hemma nu. Så sitter och redigerar upp den här vloggen. Så här långt under sett än. Innan ja, det här klippet. Och ja, när jag kom hem så satt jag och kollade på andra halvlek av Barca Bayern. Och ja, jag gillar Ronaldo mer, men Messi, you dropped the ball thing. Det är i alla fall nu till det jag berättade om i klippet innan. Varför? Den stora nyheten är att november 2016 visserligen,
någonstans 2016 till januari 2017 så flyttar jag hemifrån. Jag får min egen lägenhet. En tvåa på nya området, de som vet om Åkersberg. Nya området de har byggt. Ska de bygga bostäder där. Så jag har fått en tvåa där på 55 kvadrat. Och det finns, jag kan länka allt nedanför så ni får se hur det ser ut också. Men jag är ryskigt taggad och det kommer bli grymt. Så imorgon ska jag, mamma, gå till fastighetsbyrån och skriva kontrakt. Nu känner jag mig stor. Nu har du en stor kille. Nej, men då säger jag. Det ska bli ruskigt kul. Ruskigt, ruskigt roligt. Jag ser fram emot det. Men ja, det är långt kvar. Men de har inte spelat byggt på husen än. Så det är lite svårt att flytta in nu. Så får jag bo i tält på Nåker. Så det är lite dumt. Bättre bo hemma. Men i alla fall, det var den stora nyheten. Och imorgon får ni hänga med och se. Ja, följ med till byrån och se när jag skriver på. Inte när jag skriver vad jag skriver på, men i det här fall. Men ja, det var bara det. Och vi får se. Antingen kanske jag sätter upp det här, den här och imorgon i en vlogg. Eller blir det här två vloggar idag och imorgon. Det får vi se. Men ja, det var bara det. Så nu tänkte jag säga godnatt för idag i alla fall. Så får vi se om vi ses i samma film imorgon. Eller om vi ses i en annan vlogg. Jag tror att det blir två vloggar. Damn, Kalle. Två vloggar i rad. I'm tripping. The grind don't stop. I alla fall. Like, subscribe, and CJ signing out. Peace. Cut. What is going fam? Så nu är jag fastighetsbyrån nu och ska skriva på. Så let's seal this offer down. Sådär! Han måste skriva på lägenhet. Bo jag, fast det är typ. Helt samma folk vart ner, flytta in men ändå. Damn! Fels gud. Jag fick inte fel någonting när jag skrev på men hoppas ni tror på mig då. Så nu ska jag bara käka lite, sen fotbollsträning. Sia, Lira, Ale, Gida. Ni anar inte hur skönt det här verkligen är. Det är riktigt, riktigt skönt för jag vill ha flytta hemifrån länge. Visserligen ett och ett halvt år nu tills jag flyttar. Men att ha allt klart och så bara veta att någonstans mellan november och januari av 2016-17 så har jag min egen lägenhet. Ja, så priset och allt är grymt. Så jag ser fram emot det. Så jag har sagt mig så innan, men nu ska jag fixa lite hamburgare, makaroner och barbecuesås. Klart, barbecuesås måste man ha på allt. Men jag tror faktiskt jag gör så här att jag avslutar den här vloggen nu. För att jag kommer slå ihop gårdagen och idag. Och den kommer ligga kanske runt 10-11 minuter. Så att ni ska orka kolla på det också så att det inte blir en 20 minuters video. Men i alla fall. Tack för att ni kollade på den här. Och har varit med mig ända till den här tidpunkten. Ge den här videon en tumme upp. Så jag vet att ni är här för mig. Så like, subscribe, CJ signing out. Peace, ta hand om andra. Booyah.